You're a dancing machine. Jag vet att jag har en fläck på skärmen. Det är ingenting jag kan göra åt. Det är inuti min kamera. Jag måste lämna in på service. Men det ska fixas, jag lovar. Idag kommer en haul-video. Jag gör inte det så ofta, men jag tycker att det är jättekul att kolla när andra gör det. Så idag en JFR haul. Ett litet samarbete vi har gjort med dem. När jag har valt ut mina favoriter från hemsidan. Och sen ska jag då testa de här med er och visa dem för er. Och självklart ska jag göra det här lite annorlunda och inte göra en traditionell haul. Jag tänker också göra en liten tutorial till alla produkter. Så idag ska jag visa er en massa sjukt snygga produkter. Allt från håraccessoarer till kläder. Så häng med! Självklart har jag beställt massor utav smink. Och alltså jag älskar att de plastar in sakerna så här. Alltså det är inte världens snyggaste inpackning, men det är någonting annorlunda. Alltså alla andra företag skickar ju bara sina produkter rakt upp och ner i en låda. Så först ut är de här nagellacken. Det är en från NCLA och två stycken från Seattle. Så det är två glittriga och ett rosa. Så jag tänkte göra ett par riktigt glittriga naglar idag. Så jag börjar med att måla det här rosa lacket över hela naglarna, en till två lager, och låter det torka en aning. På en av naglarna så kommer jag använda det här så snygga svarta glittret som heter London Baby. Sen avslutar jag med att måla alla andra naglar med det här rosa glittret som heter Funhouse. Och resultatet blir de här superglittriga naglarna. Och nu till den här ögonskuggspaletten, för nu vill jag inte sitta osminkad här nu mer. Den här kommer från märket Sleek. Så sjukt snygga färger. Så idag tänkte jag att jag skulle göra en liten höstmakeup med de här. Och tänkte att jag skulle använda de här lite vinröda, svarta, bruna färgerna. Been waiting all year. And here's where I land. I'm center stage with you. All eyes where you stand. It's been a long year. Now I don't want it to end. We're catching dreams here. I love where I stand. I put my hands on your hips. We're spinning, we dip. It's you that I'm with. It's all I want. You're a dancing machine. Resultatet, alltså jag älskar den här makeupen. Det här kommer ju lätt bli en favorit makeup i höst. Ögonskuggorna är bra pigmenterade, de är lättarbetade och jättefina kombinationer. Alltså de här färgerna passar så himla bra tillsammans. Nästa produkt är också från Sleek Makeup och det är mascara och eyeliner i ett. Alltså det är mascara på ena sidan och eyeliner på andra sidan. Och jag ska börja med att testa eyelinern faktiskt. Och jag brukar inte gilla såna här dip eyeliners, för jag brukar tycka att de är så himla blöta. Plus att det kommer liksom klet på den här själva pinnen. Och den pinnen kommer man alltid åt i fransarna med. Så man har fullt med kladd i hela fransarna och överallt. Och sen när man ska sedan applicera mascara så blir det inte lika bra. Oj, men den här är faktiskt jättebra. Lättmålad, det kommer bara pyttelite klet på fransarna. Inte alls så mycket som det brukar göra. Alltså, kolla den här skillnaden. Före, efter. Alltså, fransarna klumpar ihop sig lite grann, men jag gillar det. Alltså, de klumpar ihop sig sådär perfekt bra så fransarna ser sådär riktigt fylliga ut. Och nej, på det här ögat blev det inte alls lika bra. Vad gör jag för fel? Åh, jag blev så nöjd över ögonmakeupen idag. Alltså de här färgerna, så här lite varma, bruna färger. Sjukt snyggt i blå ögon dessutom. Jättefin höstmakeup. Eyelinern, kolsvart, bra. En aningen lite torr. Och kladdade sig lite på fransarna. Mascaran blev sjukt bra på ena ögat. Den var jättefin, jättemycket volym på ena ögat. På andra ögat så klumpade den sig lite mer. Den blev inte lika fin på andra ögat. Och så fixade vi lite läppar till den här makeupen tycker jag. Och då så valde jag ett kit med 5 stycken läppprodukter från NYX. Alla går i såna här lite ljusrosa, nude-rosa färger som jag älskar. Den heter The It List The Pink. Så nu får ni en snabb genomgång på hur alla de här ser ut på.
You're a dancing machine. Glosset, det var mitt absoluta favorit i det här kittet. Det var det här NYX Extreme Shine Lip Cream i färgen Nude Peach Fuzz. Och vad tycker ni om min fake piercing? Alltså, den här näsringen, jag känner mig så cool med den. Jag tycker att det är så snygg detalj. Alltså, jag kommer använda den här jämt nu. Jag kommer använda den varje dag. Och just det, jag valde lite kläder också. Bland annat det här linnet som jag har på mig med en svart krage. Men alltså, jag är så dum. För er som såg min vlogg så har jag ju precis köpt ett sånt här linne på H&M. Så jag tänkte så här, jag har bara testat linnet en gång, lapparna är kvar, jag tror att storleken är ungefär small medium, någonstans där mittemellan. Är det någon av er som vill ha det här linnet, lämna en kommentar och skriv ja, jag vill jättegärna ha det. Och sen vill jag ut en redan ikväll som får det här hemskickat gratis, såklart. Kolla på den. Svart med rosor, ärmarna, så jäkla snygga. Och så står det så här, smile and dress well. I love it. Kolla, man får dem i så här liten tygpåse. Det här är ett hårsmycke, så jag tänkte att jag skulle göra en sjukt snabb tutorial med det här idag. Okej, en minuts tutorial. Sätter det bara runt huvudet. Och sen så twistar du in allt hår innanför det här bandet. Och det här kan man göra även fast man inte har så långt hår dessutom. Alltså den här går så himla fort att göra den här frisyren. Och kolla hur snyggt det är bak. Jag lovar er, alla klarar av att göra det här. Och det här hårbandet, alltså det är så sjukt coolt. Tycker ni inte? Alltså tänk er att ha det här på typ balen. Om man verkligen vill typ sticka ut i mängden. Och bara vara sjukt cool. Nu har jag bara två stycken läppstift kvar. Men alltså stanna kvar och kolla på de här. De kommer från märket Milani. Och den första som jag tänkte testa som jag älskar är den här rosa. Så kolla den här färgen. Alltså, spana in den här färgen. Den är så snygg. Jag har verkligen fastnat för de här matta färgerna. Åh gud vad gott de luktar då. Mm, alltså de luktar godis. Jag vill typ käka upp den. Alltså jag hade dött om det här läppstiftet var matt. Det hade varit så snyggt. Men hallå, hur snyggt var inte det här då? Jag tycker om den här också jättemycket. Ser ni att den har lite så här blå ton på det. Alltså den har lite så här blå glans. Jag går väldigt sällan ut med färgstarka läppar. Men på torsdag, då ska jag på ett OPI-event med Therese Lindgren. Då kommer ni att se mig i de här läpparna. Och med den här näsringen. Det var alla produkter för den här gången från jfr.se. Och spana in deras hemsida. De har jättemycket roliga produkter. Alltså allt från väskor, smycken, smink, klockor, necessärer. Alltså det finns jättemycket roliga produkter där. Och gillar ni det här klippet får ni jättegärna ge mig en tumme upp. Så gör ni mig jätteglad. Glöm inte att följa min kanal. En ny video kommer ut varje tisdag, torsdag och söndag. Och jag hoppas att vi ses i nästa. Hejdå!